plötsligt när jag hörde Reinfeldt säga detta i riksdagen, då fattade jag att det är därför som regeringen inte gör någonting mot ungdomsarbetslösheten. Därför att om man skjuter fram allting så folk ska hålla på att leva i hundratals år och jobba nästan lika länge. Då är man väl barn då tills man är 40. Och barnarbete är ju ingen som vill främja. Och samma sak då med bostäder för unga och så. De ska ju på hemma tills de är 35. Med tanke då. Och det innebär ju också då att den stora växande framtidssektorn i samhället är då såklart äldrevården. Där alla ska ligga och jobba i skift. Så framtidens melodi blir då helt enkelt brev från äldrevården. Hejsan tjejen, hejsan grabben, här är brev från gamle stabben. Det är fint i äldrevården, vi bor 48 pers i korridoren. Nu tänkte jag att vi skulle ta oss tillbaka till dagen efter det senaste valet. Så tänker man så här, hur resonerade den genomsnittliga svenska väljaren? Hur nöjd var han eller hon med sitt val? Jag tänker att det kan vara lite kluvna känslor i den genomsnittliga väljarens samvete sådär dagen efter valet. Jag tror att det handlar ganska mycket om den egna plånboken och om flis således. Här kommer en sång som heter just flis. Och ett försök att tränga in i det allmänna genomsnittliga väljarmedvetandet helt enkelt. Svensson jublar över skattesänkning. Nu får jag flis för hans glada ro. Fast flisen kommer ifrån en sågning av grenen som vi sitter på ihop. Vadå, sa Svensson, det drabbar inte mig. Än är jag inte arbetslös, oh nej. Och om jag blir sjuk får jag väl hoppa från någon bro, för jag tar mitt samhällsansvar, kan du tro. Ja, Svensson jublar över skattesänkning. Nu får jag flis, hörs hans glada ro. Ja, fast flisen kommer ifrån en sågning av grenen som vi sitter på ihop. Ja, på den här låten. Och, jo, det är så. Och... det är så att Joel kom ifrån Sverige ursprungligen. Joel Hägglund, född i Gävle, emigrerade till USA och skrev låtarna där. Så sen har man ju fått översätta låtarna tillbaka till svenska då. Och den här sista femte versen har alltså, ja, han har inte riktigt hängt med där. Men nu finns det en man i Malmö som heter Chatte Hedlund. Han heter faktiskt så, Chatte Hedlund. Han har, han är mest känd för Malmöborna som den skäggiga mannen som går gata upp och gata ner i ur och skur och samlar in pengar till Chipt och Gasa. Han har en sån här liten bössa, plastbössa, där han bara med den faktiskt har samlat in drygt en kvarts miljon på 2 år. Men han har dessutom då haft tid att översätta denna sista vers, som går så här då. I förtvivlan då han sa, kanske Satan vill mig ha, får jag komma ner till dig, han frågan då. Men den djävulen sa nej, du är ingenting för mig, det är bäst för dig att trampa och gå på.